Om du har en film på HKR Play som du vet enbart är delad via länk så kan du själv avpublicera den. I så fall går du till HKR Play och så klickar du på Login och väljer Inloggning. Och om den här rutan kommer upp så ska du söka så att det står Kristianstad i den här rutan. Och då kommer du till Högskolan Kristianstads inloggning och här loggar du in med användarnamn och lösenord, samma som alltid. Sen går du upp och klickar på ditt namn som nu ska synas här uppe och väljer Min media. Och filmer som enbart är delade via länk, de brukar stå som inte listade. Och då bockar du för den här filmen som du inte längre vill ska gå och dela via länk. Och så väljer du åtgärd och konstigt nog publicera. Därför att du ska ändra publiceringsinställningarna. Och här ändrar du från inte listad till privat. Och så sparar du. Och om du nu går tillbaka till Min media så kommer du att se att filmen som tidigare stod som inte listad står som privat. Och det betyder att om man klickar på länken så kommer man bara att komma till en sida där man ska logga in. Och det är ju ingen annan som kan logga in på ditt konto och alltså kommer man inte åt att se filmen. Om filmen har legat inbäddad så räcker det inte att göra den privat. För inbäddning går före privat nämligen. Utan i så fall måste den raderas helt och hållet. Och det kan du inte göra själv. Men vi skulle vilja att du hjälper oss att veta vad som ska raderas. Och då gör du så här att du går till filmen och klickar på den lilla pennan. Så att du kommer till redigeringsläget. Och i namnet för filmen så skriver du radera med versaler. Och sen går du ner och klickar på spara. Helt enkelt för att döpa om filmen till radera. Sen kan du gå vidare till gå till media och dela som finns eftersom att du är inloggad. Och så kopierar du den här länken. Och sen skickar du den länken till oss via 3030. Och i mejlet så klistrar du in länken och så skriver du att du vill att den filmen ska raderas. Så tar vi bort den åt dig.